lite härligt. Jag ställde mig på windsurfingbrädan och drog ut och suckade lite. Den är dock jävligt lite kort, så när man tar i så bara vrider den sig hela tiden. Så man måste spänna upp för att den så inte går zigzacka fram för mycket. Men lite härligt. Det är lördag. Har en riktigt lugn återhämtande dag. Passar på med solen framme. Veckan har varit ganska, det har varit skönt att vara hemma igen. Men det har varit en tung vecka. Jag vet inte, jag fick lite efter Vansbro, jag tog en vildag. Och sen har jag varit riktigt sliten i veckan. Men jag har också cyklat rätt mycket. Men det har varit den här veckan, du vet, när träningen, man har varit sugen på att inte dra ut på de här långpassen. Men har ändå lyckats göra det. Men därför var det extra skönt med helg och 2 dagars vila. För jag tror i veckan fick jag ihop 30 mil cykling. Och några pass där jag kört själv. Ja, och generellt var väldigt sliten. Så skönt med vila, helg, lite solbad. Ska vi se vad vi hittar på. Det ska regna i eftermiddag. Det kan man inte tro nu. Men annars försöker jag få in lite båt och bara återhämtning. Och i veckan också har det blivit... Jag klippte det sista från Spanien, Vansbro simmet, så jag har inte filmat så mycket. Så vi samlar från nu och framåt nästa vecka och ser vi lite vad som händer. Det här badet behövdes, skönt att svalka av lite. Det är ganska varmt, det ska bli varm idag. Sen såg, jag var ute på en cykelrunda på morgonen. Runt Dalarö en bit, cyklade ungefär dryga 6 mil. Relativt lätt runda, så det var skön morgonaktivitet. Dock hade jag lite mission. Jag såg här, jag har sett att det funnits några kortare koms på Strava. Som har känt att det kanske är möjligt att kunna gå för. Så det var lite meningen i dagens runda att köra en lugnare runda och sen attackera dem på slutet. De ligger här nära där vi bor. Och gick riktigt hårt. Och var nöjd. Jag såg att jag gick på personliga rekord där. Sen när jag var klar och laddade upp rundan så såg jag... Då var det en jäkla cykelklunga här igår på typ 15 pers som hade attackerat de där sträckorna och gjort det jävligt snabba tider. Så fall inte de hade varit hade jag ändå så här, tror jag de här, det var tre, en kort, alltså kortare mellan lång slinga. Så hade jag nog varit, jag tror det var 2, 1, 3. Men nu var ju alla de 14-15 persen som cyklade igår i klunga framför. Och det är skillnad när man cyklar klunga mot när man cyklar själv. Så lite besvikelse, men ändå, jag tror jag sänkte mitt PB med den längsta på från 8 till 7 minuter. Så det var bra tryck i benen.
Sen tog jag faktiskt vara på att dra ut och springa. Bara 4 stycken 4-meters intervaller. Inget snabba. Men så här, jag har haft lite problem med löpningen. Jag har haft problem med min vad länge. Och nu när jag cyklar mycket så har det funkat. Men när jag var ute och testsprang den i veckan, bara jogga, så fick jag lite ont. Och nu tänkte jag, varför inte testa när jag är riktigt uppvärmd från cyklingen. Och sen lite snabbare intervaller för att se ifall det blir bättre. Jag blev lite trött, men det ska kul att se ifall jag får en reaktion. För det hade varit skönt att komma igång med löpningen också. Annars är jag lite orolig för Lidingöloppet. Men i vilket fall, det är ju inte ont när jag cyklar, så det är bra. Och som ni vet, jag vet att någon kommenterade när jag nämnde det här tidigare. Det kallas ju gubbvad / tennisvad. Jag tror jag kallar det tennisvad då. Och det är egentligen en bristning. Alltså vad man säger. Ja men i den här regionen. Och egentligen där fick jag i fjol. På förra våren här. Så sprang jag ganska mycket. Och sen var jag ute på en runda här faktiskt på Dalarna. Och låg och gick för lite rekord på 5 kilometer. Och under rundan så kände jag det bara smalt till och nöpp till. Men då var jag så jävla trött också. Så jag visste inte om det var mentalt att jag bara ville hitta en anledning att ge mig. Så jag krigade igenom hela rundan. Och det där har jag fått sota för. Ja, eftersom det fortfarande är ett problem jag har. Det har kommit gott lite. Det har gått att springa. Så egentligen det vill bara försöka komma igång med löpning successivt. Förhoppningsvis ska jag få bort det där. För det hade som sagt varit kul att kunna börja springa också. Så man kan börja ladda lite för linjen upp och hamna i en bra form där också. Men ja. Nu ska jag uppsätta mig vid datorn. Men för min del är det faktiskt relativt lugnt nu. Så jag kan fokusera ganska mycket träning. Och så har jag inte så mycket vid sidan av. Man märker att det är juli. Och nu i veckan ska det vara fint väder. Så vi får passa på här och på kvällen när Lisa är ledig och gör lite grejer. Och jag tränar och försöker träna svårt jag kan på dagarna utan att bli för trött. Så ja, upp vid datorn. En av anledningarna jag var lite sugen på att ut och springa, förutom att testa vaden också, var faktiskt att testa de här skorna. Jag fick ett par Hoka-skor igår levererat. Det är egentligen från Via Min Klassiker. Och det var Johan Olsson som tipsade om den här. Att den ska skonsamma jävligt bra för löpning, för min vad också nu när jag ska komma igång med löpningen. Så lite kul. Jag har testat någon Hoka-sko innan. Då körde jag deras typ full karbonsula och sprang asfalt in i stan. Det kanske inte var det bästa. Men den här kändes mjuk och skön. Och jag tycker, när jag testat vissa Hoka innan, så jag tycker det varit sula, den har varit så jäkla mjuk. Nu kändes den här mer lagom. Och sen kände man verkligen att den här lilla trampolineffekten, vilket jag tror den har, är utan helt säkert fram. För när man nästan lite studs. Jag var ute och gick med den igår och småjoggade bara lite. Och sen idag sprang. Så nu var jag lite trött i benen för att kanske känna. Men så är det kul att testa den här ännu mer. Fan vad äckligt. Det var en orm här i vattnet. Fan också, jag hatar ormar. Och sen ner i tångjäveln alltså. Det roliga var att inte säga. Vi hade, Louisa såg en orm här förra veckan. När jag var på att simma. Så därför har jag varit lite rädd. Och sen nu skete lite i det. Och sen bara helt plötsligt tittar ner i vattnet så ligger den här. Satan, där är den. Ja men gud, för fan. Där. Ah, men fy fan. Usch. Fan också. Jag tycker det är så jävla vidrigt. Okej, nu kommer jag inte vilja gå här mer. Va?